Ja, ja. Ja, men vi är fadern och ja. Jag hoppas likar man mig, ja, det må vi ju leva här. Ja, ska vi göra. Och så måste vi se på vår damme så att vi får ju henne med. Ja. Där är den. Är den där? Ja. Ja, men lite närmare till.